Bandet Skank the Bones som har bjudit hit Kapten Röd och duon Serengeti för att tillsammans ge en reggae-konsert på Club Tellus i Nyköping. Och de har tagit sig upp tidigt nu på morgonen för att repa inför morgondagens spelning. Och så är vi på Slakthuset i en liten replokal där vi har, nu har inte jag ens räknat hur många vi är, men ni är i Skank the Bones, hur många då? Ja, i helgen så består vi av 7 personer. Hur många är ni egentligen? Det har varierat väldigt mycket. Vi har varit uppåt 9 tror jag. Mm. Men den här gången fick vi upp till 7. Ni har funnits i ungefär 5 år i lite olika uppsättningar. Och är ett Nyköpingsband, men nu är ni utspridda lite här och där har jag förstått. Ja, precis. Många som har valt att flytta på grund av studier och man vill söka sig någon annanstans och hitta på något roligt. Ja, en annan som så samlas vi här igen och har en reggae-kväll tillsammans. Ja. Så att, kul sätt att träffa allihopa på. Många som bor utspritt i Göteborg och Stockholm och Barcelona och så. Oj, men hur ofta ses ni då? Just nu så har vi setts rätt intensivt. Vi har repat lite och så, men annars så blir det högtider, jul och nyår och sådär. Fira lite tillsammans. Mm. Berätta, vad är ni för band? Vi är ett band som grundar på många olika musikstilar. Vi har spelat från country skulle jag inte säga, coverband har vi spelat mycket. Och alla kommer från sina olika håll. Sen valde vi att spela reggae för vi tyckte det verkar coolt. Ingen hade provat det förut. Ingen hade provat reggae, det verkar coolt. Och sen satte ni fart med det. Var det så enkelt? Ja, precis. Vi tänkte att vi skulle prova och lyssna lite på Bob Marley och sådär. Och varit lite inspirerade av att prova något nytt. Ja. Och nu kvällen till lära då, eller inför en morgonkväll, så har ni bjudit hit Serengeti och Kapten Röd från Göteborg. Hur kom det sig? Ja, det kom väl sig för att vi tycker att de är ruskigt bra. Två jättebra artister som verkligen ska uppmärksammas. Och för att jag själv bor i Göteborg och lyckas träffa de underbara människorna. Ja. Kapten Röd eller Björn Nilsson, får man avslöja ditt riktiga namn? Jajamän, det får man. Det är inget hemligt. Du hade tänkt att ta det lite lugnt nu har jag förstått efter att ditt debutalbum har kommit ut för att fila oss båda inför nästa album. Men ändå ska du spela i Nyköping ikväll. Hur kommer det sig? Ja, eller imorgon kväll? Ja, precis. Nej, men, vi har spelat väldigt mycket sedan skivan kom och ibland så det kändes som att vi behövde ha ett break för att liksom få inspiration och få ett sug till att börja spela igen. Så man behövde det för att kunna lägga mycket energi på nya låtar. Men i alla fall, sen så var André med oss och spelade på Peace and Love i somras. Och ja, vi lärde väl känna varandra ordentligt ungefär till den spelningen. Och sen så, på den vägen ner så frågade André om jag ville komma och gästa dem här. Samtidigt som Serengeti med hans hemband och det är lätt roligt. Det är roligt att göra lite sådana småspelningar för att hålla glöden uppe liksom. Var du svårövertalad eller kom du direkt? Nej, jag vet inte, vad säger du André? Jag var väl väldigt lättövertalad. Ja, det gick nog rätt fort. Men det är ingen som kan motstå den här kvällen tror jag. Och Serengeti, Mästerkatten och True. Ni vill vara lite hemliga sådär, det är väl inte riktigt. Ja, så det är riktiga namn. Är det viktigt med de här artistnamnen i reggae? Nej, vi kan absolut avslöja. Stina Göransson och Lisa Mokasa heter vi. Hej. Hey. Och ni håller på att jobba med ert första album? Ja, vi håller på att jobba med det nu faktiskt. Så det är, ja, vi är mitt i inspirationsglöden, så att säga. Ni har funnits i sådär ett år. Ganska nytt band då? Ja, vi träffades när vi var ute och turnerade 2006. Vi har gjort på i väldigt många år, både Stina och jag har spelat i olika band och körat och så. Men just då när vi träffades på turné bestämde vi att vi skulle göra någonting ihop. Så Serengeti är nytt, men vi är gamla. Hjälp mig nu och förklara reggae. Vad är tjusningen med det? Jag tror att det är en, jag har fastnat i alla fall för det, för att det är en musik med väldigt mycket kraft i, som ofta, det är mycket budskap i det. Och det är väldigt kraftig musik som samtidigt dansant, men ändå inte rent nonsens, utan man kan, det passar väldigt bra, man kan lägga lite
man kan säga vad man tycker samtidigt som man kan göra det en dansant, på ett dansant sätt. Mm. Vad är det du tycker då som du vill få fram med dina texter? Nej, men det är väldigt, väldigt olika. Det behöver inte vara så att varje låt är en liksom väldigt medveten låt, utan vissa låtar kan vara, det kan vara väldigt, väldigt olika ämnen. Speciellt så här tidigt på morgonen. Men jag tycker att det är schysst för att min musik är i alla fall väldigt samhällskritisk i grund och botten och reflekterar väl, mina texter reflekterar väl samhället mycket. Och just den här skivan i alla fall blivit väldigt, det har handlat mycket om utseende och fixering och sådär. Berätta vad vi kommer få höra nu, för nu kommer vi få höra ett specialskrivet arrangemang från Sveriges Radio Sörmland. Ni är alltså tre reggaeband som nu tillsammans ska spela en låt. Andrea Karlsson, du kan berätta från Skank the Bones, vad kommer vi få höra? Vi kommer få höra, dels kommer vi få höra Serengeti som kommer framföra en låt som heter Call the Doctor. Och efter det så kommer Björn, Kapten Rad, köra en låt som heter Ensamhället. På en rytm som han för övrigt har gjort. Och ja, vi agerar kompband idag. Skank the Bones från Nyköping kompar. Ja. Ja, men inta din plats vid keyboarden så ska vi få höra. Och för att höra mer kan man alltså komma till Klubb Tellus imorgon lördag. Gött. Det blir fett. Thank you, babe. Oh, I think you better. Oh, call the doctor. Pick up the phone. Call the doctor. You know you better. Till we notice we're stranded. How many times do we have to do this? Get it faster, faster, faster. We're losing control. Our lives are slowly closing. Time is running out, so we have to organize us and react real fast. Keep the fire burning, let it live, let it live. Call me doctor, cause the earth is sick. I think you better call me doctor, and you better do it. I think you better call me doctor, cause the earth is sick. Selling guns and arms, you can't fool us. We see through your wicked charms. Can't bribe us. Give one hand to the poor, while the other hand is reaching for the riches, wanting more. We can't stay the war and think we cannot see. Use politics and tricks to increase the governing. We can't sit still while they run this wicked way. Stop the madness, burn the fire, let it blaze. I think you better call me doctor, cause the earth is sick. I think you better call me doctor, and you better. Skank the Bones. Mannen som är lite så kallt, men värme finner du överallt. Allt. Det är den vi kallar. Du och jag klarar ihop. Färden är lång och bördan är stor. Men jag vet, du och jag klarar ihop. För den ena har styrkan och den andra har mål. Du och jag klarar ihop. Har vi gått tillsammans mot en hel bataljon. Och jag vet, du och jag klarar ihop. Mixa med låten. Men nu är jag trött på den där ständiga känslan av att sitta fast, av att känna sig fängslad. Man bor mitt i staden men har aldrig varit så ensam. Dagen blir natt och längtan blir ängslan. Det känns som om bara fastnat i ett gränsland. När allting står still för du